säger, nu är det deras första officiella uppdrag som nygifta. Vad säger de om dem som prins och prinsessan? Jo, de är alltid intressanta att följa. Och sen är de ju återintresserade. Och som ett led i detta lägger Sverigedemokraterna idag fram ett barnpolitiskt program. När andra länder kraschar drabbar det oss nästan lika hårt. Sverige är inget undantag, inget undantag, inget undantag. Märktina är ett jättebra nytt hjälpmedel för polisen. Sina inkomster. Sen måste man buga hela tiden så de inte ser att man skrattar åt det. Yeah.
Jag bara skojar. Jag är fan bäst. Yeah.
That alternative is justice.